Det blev inte så mycket skidåkning som jag hade hoppats på. Vädret var inte det bästa när jag var iväg på resa. Och här hemma det var hård skare och inte ett lätt före. Men väl uppe i Hälsingland så möttes vi dag ett utav 10 cm puder. Så jag tog anarskidorna och testade lite grann. Och 10 cm puder var inga som helst problem att gå på. Vi hade även med oss 2 meters vanliga träskidor och ett par korta vita blixten. Vita blixten gick igenom och var inte lätta att åka på detta året heller. De är för korta och formen på dem gör att de bär inte av någon grund. Men det som förvånar mig mest är att anarskidorna, fast att de bara är 1,60 långa, de bär fruktansvärt bra på puder. Så under veckan så snöade det, så vi fick cirka 20 cm med pudersnö att gå på. Det var inte ett problem med de här skidorna fast att de är så korta. De bar helt suveränt. Så någonting i hur mjuka de är och formen de har gör att de bär fruktansvärt bra på pudersnö. Nu blev inte de använda så pass mycket som jag hade hoppats på. Det var lite mest utav att det var alldeles för bra glid i dem. Och så korta skidor. En ytterst orutinerad skidåkare. Så hade jag ben och armar åt alla håll. Jag hade inte en chans i skoterspåret som var lite hårdpackat. Där var glidet alldeles för bra. Inga problem uppför. Men så fort det kom en nedförsbacke. Det var bara att glömma. Det gick så fort. Och jag hade ingen kontroll på vad jag gjorde. Så kuperad Värmlandsskog och gå på eftersök eller vara ute och skida efter någonting här. Där fungerar de klockrent. För jag hade inga problem då när vi gick upp och sköt in på 300 meters vallen. Det var skare, lite bakhalt, men det kan man ju räkna med. Däremot utför på skaren, det var ju inte coolt om jag säger så då. Det gick undan. Får man snits på det så går det att göra slalomstopp med dem här. Men jag har inte chans till den. Så det är väl det enda jag saknar på dem. En riktig stålkant. För det är det inte på dem här. Det gör de i och för sig väldigt mycket mjukare. Så det kan ha att göra med varför de bar så bra uppe i Hälsingland. Så det är ge och ta. Bindningarna, helt suveräna. De funderar vi på att köpa hem och sätta på de andra skidorna med. För det kvittar vilka kängor vi använder. Allt går de här bindningarna. Så de är ett stort plus. Även ett stort plus att skidorna väger ingenting. Sätt dem på ryggsäcken, gå efter vägen. Kom till ett fält där du måste skida. Det fungerar klockrent. Så till snöskor och de långa skidorna så var det här ett superbt köp. Jag är fullt nöjd med att jag investerar dem här. Så jag hoppas på en bättre säsong nästa år. Eller till hösten. Så ska vi ta lite toppfågel här hemma. Även skida efter rådjur om det vill sig. Så jag tror jag kommer ha stor nytta av dem i längden. Men
summan av det här är att det är nog inga skidor för alla. Och jag hade inte valt 145 eller 120 modellen, för då är det lika bra att gå på snöskor. För de blir alldeles för korta. Man 160 lagom glid på normalt före. Och de bär fruktansvärt bra för att vara så korta skidor. Det är lätt att manövrera i skog och mark. Kan varmt rekommendera att testa dem. Det var väl det lilla jag hade att komma med idag. Tack för att ni har tittat och välkomna åter.